Välkomna till en ny video på min kanal. Det är jag som är Ellie. Och den här videon vill ni inte missa. Så här är det. Att som ni ser så är det här inte mitt ordinary hair. Det är inte det här som är mitt hår. Men jag har sjukt mycket peruker. Galet mycket alltså. För flera år sedan blev jag sjuk. Och för 2,5-3 år sedan så tappade jag mitt hår. Och jag orkade inte bli ledsen, besviken. Eller det blev jag ju. Men för att göra det hela lite mera, typ skoja till det, jag vet inte. En flykt kanske det var just när jag blev så sjuk. Så köpte jag peruker under hela tiden. Vissa var lite mer sån här, det här var en av mina favoriter. Jag älskar den här peruken. Vissa utav dem är mer vanliga färger, blond, brun, svart, röd och så vidare och så vidare. Men jag har sjukt mycket peruker som är blandade färger, det är regnbågen, det är rosa, det är... Ni ska få se, jag häller ut dem här. Men så här är det, nu ska jag komma till poängen. Jag tänker göra en fet giveaway med alla de här perukerna. För att jag känner att jag behöver inte ha dem längre. Jag har hår på huvudet. Som, ja, det har växt i 1,5 år nu. Mitt egna hår. Skitkast kvalitet, men det är ändå mitt hår. Så, yes. Så är det. De här perukerna, de ska ges bort. Och, ja, här är mitt hår. Så här har jag tänkt. Så, 1000 prenumeranter, då blir det en AirPod. Efter det så kommer jag göra en giveaway med mina peruker. Så sprid bara budskapet vidare, skicka videon vidare till alla ni känner. Det kan gå på en dag, det kan gå på 10 dagar, det kan gå på en månad eller så kan det gå på ett helt år. Det är helt och hållet upp till er. Hur viktigt tycker ni att det är att man kan låta ut AirPods? Hur viktigt är det att man ger iväg alla sina peruker till någon som behöver, eller till någon som vill, eller till någon som ska ha maskerad? Jag har peruker till allt. Kolla, ska ni se. Med peruker. Alltså ni ser ju, sen har ju jag dessutom de här som var mina mer vardagliga peruker. Alltså det här var ju som mina skötebarn, kan man säga faktiskt. Jag tog hand, eller fortfarande, jag har inte tagit illa hand om dem. Jag kommer inte slänga runt på alla perukerna här. Absolut inte. Vi kan prova en. Åh, vet ni vad? De här gillade jag också jättemycket. Vi provar en till så. Eller den här. Nej, det här var min absoluta. Ja, ni ska få se här. Oj, oj, oj. Jag kanske kommer ångra mig liksom. Nej, det kommer jag inte göra. Absolut inte. För att jag vet att det är någon där ute som verkligen behöver de här. Eller kanske bara vill ha. Som inte vågar färga håret. Och jag har som sagt allting och göra med de här. Nu ska vi se här, hitta rätt grejer. Se om benen blir bra. Alltså kolla de här färgerna. Kolla, alltså rosa, lite så här. Ja men, alltså wow. Jag älskade den här. Den behöver... Ja, vilken härlig lugg. Ja. Den här hade jag också på mig. Jag gillade verkligen att det var... Alltså jag gillade allt med de här. Oj, oj, oj. Inte för att jag ångrar att jag har fått tillbaka mitt hår. Absolut inte. Jag är jätteglad att jag har mitt egna hår. Så, men i alla fall, det här är... Jag vet faktiskt inte exakt hur många peruker jag har. Och det här är inte allt som är här heller. Men det är en soffa full med peruker som jag tror att någon skulle bli glad av att få. Ah, ja. Med det sagt så prenumerera på min kanal, skicka en tumme upp, kommentera om du tycker att det här är en bra idé och sprid videon vidare. Så går det så fort så som ni önskar. Så nu har jag sagt det. Nu tänker jag att vi går över till det som var själva huvudsyftet med den här videon. Jag har ju lovat er att jag en gång i veckan ska komma med tips på, eller tips och idéer på hur jag gjorde för att må bättre. Jag tyckte själv att det var väldigt svårt att lyssna till vad psykiatrin sa till mig i början.
Sen med åren som gick så började jag såklart lyssna. Och det är faktiskt en av anledningarna till att jag inte har sminkat mig alls idag. Jag brukar absolut inte alls alltid sminka mig. Men jag valde att inte göra det idag för att en av de här ångestdämpande grejerna är med vatten i ansiktet. Så det känns... Det nummer ett som jag har som alltid fungerar på mig, det är handsprit i mängder. Jag har väldig fobi. Och det gäller främst med... Det är nackdelen med handsprit och det är ju att man blir väldigt torr om händerna, vilket jag alltid är. Och jag har faktiskt börjat använda Therese Lindgrens In the Beauty som är hand med kokosnöt. Den är jättebra. Den är lite fet och lite så här på håret till hur jag klarar av att det är kladdigt. Vuxen målarböcker. Oj, oj, oj vad det har målats i mina år. Vissa människor behöver gå ut och röra på sig. Om jag gör, jag klarar inte av att göra det för att då ska jag först klä på mig och sen ta mig ut och då har jag redan gått över till panikångest. Så för mig tar det för lång tid. Men om man lär sig liksom att hur ens ångest påbörjas så kanske man hinner gå ut och göra värsta träningspasset. Man kan också bara ställa sig rakt upp och ner och göra typ 10 knäböj eller ja, vad som passar en så man liksom får upp pulsen på ett annat sätt som är fysiskt istället för psykiskt. Musik, musik. Alltså väldigt mycket musik. Och den enda musiken som faktiskt fungerar på mig när jag har ångest, det är musik med mycket bas. Det... Stackars grannarna. Alltså förlåt. Jag ber om ursäkt till mina grannar. Jag brukar... Alltså jag känner mig hemsk. Men det var lite roligt också. Ska vi hänga till? Nej, nu kommer de att knackas. Ja, vi låter den vara. Vi stänger av här. Ja, ja. Men det är en låt som fungerar på mig. Uppenbarligen. Jag... Jag är lite orolig nu att mina grannar ska komma och knacka på min dörr. Men om de gör det så säger jag bara allting för YouTube, eller hur? Ja, men det var i alla fall min låt. Vill ni höra fler ångestlåtar som jag har så kan ni ju bara kommentera det. En sak man kan göra det är att bara kyla handlederna i vatten. Alltså i kallt vatten så här. Och efter en stund, man kan ju stå bra länge om man vill. Efter en stund så går ångesten ifrån hjärnan ut till händerna. Man kan göra även på, jag brukar göra på händerna. Om jag gör det här så står jag oftast och gör hela händerna, inte bara handlederna. Så det är en sak. En annan sak som är bra att göra när man har ångest, det är att man blöter en trasa väldigt kallt. Tar man den över ansiktet. Och sen kan man faktiskt med den här, jag ser inte ens om jag filmar rätt. Jo då. Med den här på sig så kan man typ lägga sig på golvet eller lyssna på den här dunk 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 musiken. Men ha någonting kallt för speciellt ögonen och här nedanför ögonen. Och så bara ligger ni så. Och jag kan förresten säga att det här andas i fyrkant. Funkar inte alls för mig. Jag tror att själva grejen att andas i fyrkant är att man liksom ska fokusera ett hörn, ett hörn, ett hörn, ett hörn. Nej, inte för mig. Det kanske funkar för dig. Jag ska i alla fall frysa en apelsin. Och så ska man bara helt enkelt... Nu är jag ju torr igen, vänta. Så ska man helt enkelt hålla i apelsinen så här. Den var verkligen kall. Man kan rulla den i ansiktet, man kan rulla den på armarna, man kan rulla den på magen, halsen. Uff, kallt, kallt, kallt. I alla fall, och när man har hållit i en iskall apelsin, det är som att hålla i en isbit det här. Fast den luktade gott. Då, för att, alltså det gör verkligen ont. Obehagligt ont. Jag gillar inte såna här saker, men jag tror att det här faktiskt skulle kunna fungera. Vet ni vad jag gör? Jag tänker faktiskt stoppa tillbaka min apelsin här till den gången som jag har ångest. Hej då, apelsinen! Sen har jag faktiskt en sista grej som min psykolog också har sagt. Jag håller på i ansiktet nu, men det är för att jag faktiskt själv får ångest. Och jag håller på mycket med, ja, så här. När jag får det,
Men en sak till som min psykolog har sagt, det är att ta apelsiner och gå ut i naturen och så ska du bara ta de här och ska bara sula iväg dem på träd. Alltså verkligen bara sula så att du ser typ inälvorna på apelsinen bara splashas ut. Alltså mata. Men det här var några tips till er som har ångest eller er som inte förstår ångest eller om ni har någon anhörig som har ångest. Mata fram saker som gör att människor kan distrahera sig. Det var faktiskt det jag hade att komma med idag. Men vi ska avsluta den här videon och det gör jag genom att säga att sköt om er. Ta verkligen hand om varandra där ute. Så ses vi i nästa video. Hejdå!